Okej, då vill jag bara hälsa välkomna här. Vi har William Johansson Kalén här. Johan Öberg, advokat. Claes Nilsson från Boliden. Och med oss från Norge tror jag faktiskt, Lars Edman. Välkomna allihop. Jag vill också säga innan att ni som skickar in sms-frågor, skriv gärna då frågan, gör den kort och skriv ditt förnamn efter så att vi vet vem det är som har ställt frågan. Då tänkte jag bara börja lite grann med dig, William, faktiskt. För att du har ju hållit på med det här nu, och du och Lars, i 15 år och följt det här. Och nu står vi här med en färdig film. Hur känns det? Ja, det är ju nästan lite overkligt på många sätt. Det har ju verkligen varit, blivit en del av livet på något sätt. Det som har hänt i Arica och även rättsprocessen och det som händer nu. Det känns stort. Och det har varit en otroligt svår film att göra. Svår på många sätt. Inte bara liksom tiden sådär, men vi har också samlat ihop så otroligt mycket material. Det är liksom hundratals timmar av egen filmat material. Och så var vi uppe i tingsrätten, var ju 7 veckors förhandlingar. Och så var det ytterligare ett par veckor i hovrätten. Det har varit ett stort arbete att få ner det här till 1,5 timme. Så det skulle kunna bli en film till? Jag kan säga, första rough cut som vi hade var på så här 4 timmar någonting. Det funkar liksom inte. Sen har vi fått trycka ner för att få ner det i tid. Har du någon liten kommentar där också, Lars? Förlåt, jag har inte frågat. Hur det känns nu när du ska släppa ifrån dig den här filmen efter så lång tid? Jo, men det känns nöjd? Ja, absolut. Väldigt nöjd med filmen. Det är. Som William säger så har det varit en del av vårt liv i 15 år. Och det känns otroligt att komma i mål till slut. Jag hade så gärna varit på plats där i Stockholm ikväll med er. Och kanske också sett att förutsättningarna hade varit andra sett till coronasituationen och så, såklart. Man vill ju, när man har jobbat med film så pass länge, så vill man ju verkligen möta publiken och se filmen mötas publik. Ja, nu är vi digitala allihopa och alla sitter hemma, så vi får helt enkelt uppleva det på det här sättet. Jag tänkte höra med dig, Claes. Du har ju, det här är väl andra gången du ser filmen? Ja, det stämmer. Jag har fått möjlighet att se den innan. Ja, så vad är din andra reaktion? Eller vad var din första reaktion? Ja, båda reaktionerna är väl ungefär likadana. Vi tycker att alla har rätt till sin berättelse, och filmarna här har följt både oss och motparten under en längre period. Vi tycker att båda sidorna lyfts fram. Däremot tycker vi, och det tror jag filmarna själva tycker också, att de har gått in i det här från första början, egentligen vid första besöket i Arica för 20 år sedan till den första filmen, och egentligen slagit fast att det här är orsaken till egentligen det mesta av allt lidande som förekommer i det här området. Det är Bolidens material som ligger till grund för allt, och historiebeskrivningen blir ju naturligtvis därefter, men det tror jag tittarna fångar upp också faktiskt. Och vad är din historiebeskrivning? Ja, men jag skulle säga att under en lång period så fanns det många, många frågetecken, och då förekom ett ganska stort antal olika typer av påståenden som var svåra att bemöta. De är ju naturligtvis svåra att bevisa. Det har vi fått advokater som här på senare tid som har fått uppleva då. Men de är också svåra att bemöta. På senare tid, när vi ändå så har gått igenom en rättsprocess i Sverige, det är ju liksom ett gediget arbete som görs under många, många år, och tittar på både vad Boliden gjorde i samband med exporten och vad som har hänt därefter, så får vi en helt annan bild än den som filmarna berättar. Och domstolen har ju inte egentligen på ett enda ställe någonstans bekräftat den bilden som både filmarna och som motparten vill ge då. Vad säger du om det, Lars? Tycker du att filmen skildrar Boliden på ett oriktigt sätt? Nej, det tycker jag väl egentligen inte. Jag tycker att vi skildrar den här rättegången, och de låter bägge sidor komma till tals i den här rättsprocessen som har varit den röda tråden i den här filmen, såklart. Men sen lyfter vi också fram
de berättelser från de människor som faktiskt bor i Arica och lever i den här verkligheten på ett sätt, och det alltid varit viktigt för oss. Man ska ju komma ihåg det att den här rättegången speglar ju kanske inte hela den verkligheten och hela det historiska skeendet. Behöver inte hela det ansvaret. Vad säger du, William? Har du någon kommentar på det? Nej, men precis. Det är ju, rättegången handlar ju om de här 800 personerna och deras arsenikhalterna i urinen. Men det hade varit väldigt intressant att se om vad som hade hänt om den här rättegången hade skett 12 år tidigare, när avfallet fortfarande låg kvar där och barn lekte i det och åkte rutschkana och var väldigt nära materialet. Det här är ju ingenting som bara har pågått från 2010 och framåt, utan materialet kom dit 85. Det fanns redan bostäder där. Det byggdes fler bostäder sedan under 90-talet. Området blev en populär lekplats. Så det är ju det är ganska uppenbart att någonting måste ha skett under den perioden också. Nu har jag fått en sms-fråga här. Från Vilma som undrar, Claes, hur kommer det sig att ni valde just Arica? Av flera anledningar faktiskt. Först kommer jag då komma ihåg, och det var också en del av processen, att det gjordes ett utredningsarbete här i Sverige. Det fanns en gruppering av både myndigheter och Bolidens experter som tittade på det här materialet och hur man bäst då skulle ta om hand det. Efter mycket, och så börjar man titta också internationellt. Så nu ska vi komma ihåg att det här är 80-tal. Det är inte 2020 där vi lätt kan komma i kontakt med olika delar av världen. Utan det här är 80-tal. Det tar lite längre tid och det är lite mer komplext. Chile i sin tur då, det är en av världens största gruvnationer. Mycket sofistikerad gruvnäring. Van att ta hand om arsenikhaltigt material. Så det var klart att det var ett av de länder som skulle kunna vara relevant för att kunna omhänderta ett sånt här material. Den här typen av olika typer av industrimaterial byts eller handlas mellan för att kunna ta om hand på bästa sätt. Och då var ju Chile, fick vi kunskap om att det fanns en aktör i Chile som hade relevant teknisk förmåga och en anläggning som var väl passad för det hela. Och det var låg grunden till varför vi valde att titta närmare och fatta beslut om att exportera det här materialet. Men var ni nöjda då med hur de tog hand om det? Ja, det blir ju en senare fråga. Om man uttrycker sig så här, materialet skeppades i två olika omgångar. Materialet började upparbetas och vi var återigen på besök och det såg ut att förlöpa väl. Sen vad som händer, det är det som filmen inte riktigt speglar heller, tycker vi då. Det här är ju en större anläggning. Den här anläggningen byggdes ju inte för att ta hand om Bolidens material. Den här anläggningen byggdes för att ta hand om material från en egen gruva och material från andras gruvor. Bolidens material var ett, men det har hanterats miljontals ton på det här området. Miljontals ton, och då har Bolidens material varit 20 000 ton, så det är i sammanhanget ganska lite. Sen då tillbaka till din fråga, är vi nöjda med hur det som händer sen? Det är ju långt, det är många år senare. Då säljer Promell sin gruva, sitt primära liksom inkomstkälla i det hela, och man lämnar egentligen det här området utan att upparbeta materialet klart, utan att ha någon som helst ansvar för efterbehandlingen. De frågar de chilenska myndigheterna om de får lämna det här området. Chilenska myndigheterna säger nej. Sen dröjer det ytterligare en period innan chilenska myndigheter dessutom då bestämmer sig för att bygga bostäder. Och jag menar, det är ju klart att vi också hade önskat att situationen hade varit annorlunda. Men det hade ju inte riktigt varit så enkelt för oss att förutse hela den här händelseutvecklingen. Har ni någon kommentar till det, William? Ja, ganska många. Nej, men Boliden vill ju gärna få till den historieskrivningen men okej, vi börjar då. Promell, alltså Chile var ett jättestort gruvland, och det var det ju säkert.
Det är det fortfarande. Jo, men det, absolut. Men Promell är ju ett jättelitet bolag. Det är inget jättestort bolag. Ja. Det var under diktaturen. Och det var också så att man från Bolidens sida var... Man skickade avfallet, man skickade pengarna. Men sen var man inte särskilt intresserad av att faktiskt följa upp och se att det här gjordes. Som ett exempel, om man som privatperson vill få sitt hus ommålat så brukar man ju inte liksom, då pröjsar man efter att jobbet är klart. Om man tycker att det är det som är det viktiga jobbet. Medan som man, så i det här fallet, hade man tyckt att det viktiga jobbet var att upparbeta avfallet. Så borde man väl kanske ha väntat med kanske en del av betalningen. För man säger ju att det är en upparbetningslön. Tills efter att det var klart. Men i det här fallet så pröjsar man allting. Och så sen känner man sig färdig med det. Svårt att se hur det kan ses som ansvarsfullt. Och att man faktiskt verkligen vill att det här ska upparbetas. Jag känner verkligen att Johan vill komma in här. Ja, jag känner det också. Det finns så mycket att säga. Det är så mycket känslor som rörs upp när man ser den här filmen. Jag jobbade ju med det här i närmast 10 år också. Och den frågan som du inte ställde till Claes här, det är ju varför man skickar iväg det här materialet. Och den frågan fick vi ju aldrig riktigt svar på. Alltså vid den här tidpunkten så var ju Boliden en av de absolut största företagen i världen inom gruvbranschen. Och då väljer man istället för att ta hand om det här själv i sin högteknologiska anläggning att skeppa iväg de här gifterna ett eller ett par år innan det blir förbjudet internationellt till en liten skutt som närmast har en Kalle Anka-fabrik jämförelsevis borta i Arica. Varför då? Varför inte ta hand om sin egen skit? Och det fick vi aldrig något svar på. Uppenbarligen tolkar ju vi det här som att man har problem. Man ser en möjlighet att bli av med, bli kvitt det här problemet utan att själv behöva dra det i långbänk år efter år som man hade gjort. Det här hade ju legat på deras anläggning i 30-40 år och samlats på. Och då hittar man den här lösningen. Och man påstår gång efter annan försöker man få in i oss att man säljer det här materialet. Nej, man säljer inte. Man lämnar ifrån sig det och betalar 10 miljoner för att någon annan ska ta över problemet. Så ser ju vi historieskrivningen från början. Hur ser du liksom på filmen och din, er roll i det? Alltså jag tänker, rättegångsfilmer är svåra, man kan inte filma allt och så, men i mina ögon är ju ni ändå the good guys i filmen. Tycker du att det är en rättvis skildring av hur det var på rättegången? Alltså tycker du att filmen skildrades som det var? Alltså, Boliden har ju själva satt sig i en ganska knepig sits här. Där man går ut och gång efter annan och i filmen får vi höra att de här 20 000 tonnen med gifter, varav 3 500 ton ren arsenik, inte skulle ha någon som helst betydelse i sammanhanget. Att människor är sjuka där, det vitsordar man från början kring 2010. Bolidens vd går ut och säger att den här situationen i Arica är appalling, alltså motbjudande. Men sen väljer ju Boliden att skaffa sig advokater. Och då ändras situationen 180 grader, så då kan man inte vitsorda någonting. Och för att kunna ha den inställningen så måste man ju någonstans komma ut med den typen av påståenden att de här gifterna som ligger precis i knuten kring där människorna bor. Alltså vi pratar om 100 eller 200 meter som ligger där i 10 års tid innan de tas bort. Ännu längre, 12 års tid. Att det inte skulle ha någon som helst betydelse för hur människor mår. Man får en fråga under rättegången vad det här kan bero på att människor är sjuka i cancer och annat. Och man säger det är sannolikt socioekonomiska faktorer som spelar in. Alltså 3 500 ton arsenik. Det har ingen betydelse i sammanhanget. Och det är ju det här vi ser i filmen. Och då är det inte så konstigt att Boliden får the bad guy-stämpeln på sig och vi den andra. Så att svaret på din fråga är ja. Jag tycker verkligen att den här filmen speglar hur det verkligen såg ut.
Ja, speciellt om man hittar på lite grann längs vägen. Vi kan ju börja med det där påståendet att det skulle förbjudits export, den här typen av export några år senare. Det driver motparten som någon slags tes om att vi skulle skyndsamt blivit av med det mot Chile. Det är ju inte ens sant. Det skulle kunna gå att genomföra den här exporten idag fortfarande, så länge man har relevanta tillstånd. Det fanns tillståndsprocesser på den tiden också. De följdes och de överträffades från Bolidens räkning. Så vi kan ju börja där så att säga och försöka hålla oss till fakta. Och sen har jag många, många andra kommentarer. Jag ägnar hellre tiden åt publikens fråga. Men ja, jag ska bara ställa en liten fråga till dig bara. Och det är även så framstår det i filmen som att ni faktiskt inte riktigt bryr er om de här människorna som är sjuka. Då undrar man, gör ni inte det? Alltså... Ja, men det är på grund av det här då. Målet handlar om 800 personer. Mestadels av filmningen som kom till från filmarna mot mig och mot andra i Boliden. De handlar ju om den här situationen med de här 800 personerna. Så är det ju. Och det är det vi försöker kommentera när vi är till exempel utanför en rättssal i Skellefteå. Och då förhåller det sig så att de här 800 personerna, de är ju faktiskt inte alls allvarligt. De lider inte av de här sjukdomarna som påstås, utan det är faktiskt så att de lider av färre allvarliga sjukdomar än det riksgenomsnittet i Chile. Så att säga, det de har gjort i sin tur, det är att man har tagit ett urinprov och av vissa av dem i de här urinproven, det är 6000 personer som har tagit det, så är det ett antal då som har högre resultat. Och de är oroliga på grund av det höga resultatet. Det är själva grundmålningen för hela rättsprocessen. Sen om vi då framstår som okänsliga att vi kommenterar det fallet så att säga. Men i rättssalen så att säga, jag menar den här advokaten, han stod första dagen och målade upp den ena sjukdomsbilden efter den andra. Och domaren sa till honom med en gång att vilka är det du pratar om? Och det var ju några andra. Det var ju inte de som ingick i målet utan det är ju någon annan så att säga. De personerna som har ingått i målet, de har gjort det på grundval av ett urinprov och på grundval av att de är oroliga. Johan, varsågod. Ja, återigen, det finns så mycket att bemöta här, så jag vet inte var jag ska börja. Alltså, vi har aldrig någonsin, och det vet du Claes, påstått att våra 800 skadelinare i målet har drabbats av sjukdomar som en direkt följd av Bolidens gifter. Vi har blivit tvungna av bevisföringsskäl att nöja oss med att definiera skada som höga arseniknivåer i människor. När du kommer och påstår att de här människorna, de 800, skulle lida av sjukdomar, skulle lida av färre sjukdomar än vad man gör i andra delar av allvarliga sjukdomar. Så skulle jag vilja påstå, och jag säger att jag har lagt ner i alla fall 2000 timmar på det här ärendet. Och jag tror att jag kan det här ärendet ganska väl. Jag skulle vilja påstå att jag kan de flesta dokument i hela det här målet från start till mål. Och jag kan lova er som sitter här att det finns inga sådana handlingar i målet som skulle visa att de här människorna hade mindre, färre allvarliga sjukdomar än andra i Arica. Så det är en ren förbannad lögn, ursäkta. Jag skulle fråga dig, Lars, som jag har varit med här från början och så. Filmen rör sig ju mellan, vad ska man säga, snöigt Skellefteå och dammigt Arica. Det är två världar som möts. Kan du berätta lite om hur det har varit? Nej, det blir ju en väldig symbolik där också, om man ser till, kanske särskilt sett till rättssaken då. Att det blir ju en väldigt, väldigt skarp kontrast på något sätt. När man ser till den verkligheten som människorna i Arica lever i. De berättelser och de livsöden som finns där. Och sen när man kommer till rättegången så handlar det väldigt mycket om teknisk bevisning. Om vilken bevisning som finns och kanske inte finns. Vilka studier som finns och inte finns. Har ju varit en väldigt springande punkt. Det här är ju en väldigt utsatt grupp människor som har drabbats. Som också har fått väldigt lite stöd från den chilenska staten och myndigheter. Både lokalt och nationellt. Så just det blir liksom en väldigt sån, vad ska man säga, dissonans, en kontrast där som blir väldigt påtagen när man kommer till
till de här domstolsförhandlingarna och den verklighet och de siffror som får som tyngd där och sett ställt mot verkligheten i Arica. Och det blir förlåt, liksom, ja, symboliskt att sett till det, sanden och snön som du tog upp från början. Det blir en väldigt kontrast. Jag tänkte bara, om vi backar lite. Först gjorde ni Blybarnen och sen så ledde det här till att det alltid skulle tas till en rättegång. Hur som filmare, så där, hur såg beslutet ut? Så här, nej, nu kör vi vidare på det här. Eller, William? Ja, nej, men det var ju självklart att följa det här. När vi gjorde Blybarnen så sa ju alla till oss, alla vi pratade med i stort sett, att man kan prata om det här utifrån någon slags moralisk aspekt, men det har gått för lång tid för att man ska kunna pröva det juridiskt. Och när vi kom ut med Blybarnen 2009 så det hände ju väldigt, det var mycket diskussioner, vi visade den i riksdagen, det var snack om en fond som eventuellt skulle startas med där Boliden och svenska staten skulle kunna gå in med lika mycket pengar, var det blev ingenting av det, hände ingenting så där av de här sakerna som var på bordet. Och när då Lewis Gordon ringer upp oss 2011 och säger att man visst kan stämma Boliden, man visst kan testa det här juridiskt, så var det var ju självklart för oss att det ville vi vara med på och följa och skildra. Och jag tycker att det var en, och det tycker jag man ser också nu med filmen, en fantastisk möjlighet att på nära håll ha möjlighet att se och förstå hur såna här rättsprocesser fungerar. För det är nog ganska ofta som man ser miljömål och så här, och man liksom, men hur är det möjligt? 20 000 ton alldeles intill bostäder och sen har de inte gjort sig skyldiga till någonting. Medan när man då får följa en sån här rättsprocess så förstår man hur spelet fungerar och vad det är för typ av bevisning som fungerar i en domstol och hur rättvisan fungerar så att säga. Då har vi lämpligtvis en sms-fråga från Patrik. Hur såg ni på era chanser att vinna det här målet, Johan? Vi hade ju inte dragit igång det här om vi inte såg att det fanns goda chanser att vinna det här. Vi utgick ju, som det framgår av filmen här, ifrån att vi skulle använda chilensk rätt, därför att det är så att säga ett chilenskt mål och då är utgångspunkten internationellt att det är chilensk lag som ska tillämpas även om det är svensk domstol. Och i och med att vi genom det såg oss ha löst preskriptionsfrågan, i och med att vi tyckte att vårdslöshetsfrågan kändes ganska självklar, och i och med att vi hade de här domarna från Chile, vi skulle återigen använda chilensk rätt, som sa att 30 mikrogram arsenik per liter urin är en ersättningsgill skada, så tyckte vi att vi hade så att säga pusselbitarna på plats. Det var grunden till att vi drog igång det här. För då har vi en fråga just från Kalle. Hur motiverade hovrätten att det var svensk lag och inte chilensk lag som skulle gälla? Alltså hur var... Ja du, man underkände ju den här frågan om det som vi kallar the gravity of the case. Alltså vad är det för typ av mål? Är det chilenskt mål eller inte? Och så menar man att den som vi påstod skadeståndsgrundande handlingen, det vill säga beslutet att skicka iväg de här gifterna till Chile, hade ägt rum i Sverige. Och därför så menade man också att det var svensk lag som skulle tillämpas. Ungefär så. Det fanns ju en massa andra detaljer i det också. Vi hade en annan fråga här från Sigrid. Riskerar ni några juridiska påföljder som filmare, undrar Sigrid? Jag vet inte vem som ska svara på det. Ja, det gör man väl alltid sådär. Men vi ser inte att det skulle kunna finnas någonting. Ingenting som jag känner mig orolig för i alla fall.
Ja, jag tänkte också, ja, som sagt, jag har hållit på med det här väldigt länge och det har ju kostat både blod, svett, tårar och pengar för alla inblandade. Men jag tänker på att för Boliden har det ju också varit en ganska lång och kostsam process. Ni har aldrig funderat på någon gång så där. Nu hjälper vi de här människorna ändå. Hur ska jag svara på det? I en juridisk process, när man inleder en juridisk process, så filmen visar ju när vi får ett samtal där man har förberett ett tvistemål. Det är ju ingen rättegång på det sättet som man kanske är van från tv eller en kriminalrättegång, utan det är ett tvistemål där domstolen ska pröva båda sidors argument och bedöma huruvida det är rimligt och bevisat och har stöd i den bevisning man visar upp. Så jag tror vår inställning när det här inleddes, det ska jag ju säga att det var innan min tid, men det var nog att det här är en möjlighet för oss att faktiskt äntligen, efter oändligt många löpsedlar, oändligt många påståenden, några timmar film och så vidare, faktiskt få svar på frågor som behöver få svar. Så det tror jag har varit utgångspunkten i det hela. Sen tror jag har svarat lite grann på vår syn kring processen i sig på en tidigare fråga. Men det var egentligen inte svar på min fråga. Min fråga var ju, om vi ville, även om ni anser att ni kanske inte var till skuld i det här, så har ni ändå blivit inblandade i det från början. Och skulle ni inte då kunna överväga att kanske ändå, när det står människor som behöver hjälp och ni faktiskt skulle kunna vara i position att hoppa in och hjälpa till? Ja, på vilket sätt då? Ja, med pengar till exempel. Med pengar. Så vi ska medicinsk hjälp, inte vet jag. Alltså jag bara tänker rent moraliskt att man är inblandad i någonting. Det är klart att vi hjälper till och tar ett stor del av ansvar. Går man in i en juridisk process så ska man ju då egentligen, det blir ju en naturlig konflikt och det blir intressant för filmer att följa. Det som händer, det är ju att man går till botten vad som har hänt. Vi känner oss trygga med att det är så. Alltså Boliden och domstolen delar ju, det är oberoende svenska domstolar som delar bedömningen att Boliden gjorde mycket och mer därtill. Egentligen allting rätt från början till slut, så att säga. Ska vi då gå in och ta ytterligare ansvar för att någon annan har gjort fel? Det blir lite galet om vi ska kliva in och rätta till alla andras fel runt om i världen bara för att vi har en position att vi kan för stunden. Det är mycket, mycket mer adekvat att placera ansvar där det faktiskt har begåtts felaktigt ansvar. Och det är ju i Chile de stora felen har begåtts i det här fallet. Så att man har inte hanterat det här med att man har låtit Promell slippa iväg. Man har från myndighetshåll agerat vårdslöst, skulle jag säga. Så det är ett chilenskt problem snarare än att det är ett Boliden. För Boliden har ju trots allt agerat ansvarsfullt ut med hela den här processen. Jag måste vända mig till Johan. Tycker du att Boliden har agerat ansvarsfullt? Ja, det är många saker i huvudet igen. Till att börja med så missar Claes en del av historieskrivningen och du är urskuldad för att du var inte med från början. Men innan det här telefonsamtalet som vi såg i filmen, så hade vi, jag tror att det var 7 månader innan, tagit en kontakt med Boliden för att höra öppet, utan att hota med någon stämning, om det fanns förutsättningar för att hjälpa till. Så att det låg ingen bila över Boliden som gjorde det omöjligt att på något sätt hjälpa till borta i Chile. Sen så har Boliden så här i efterhand påstått gång efter annan att det här är ett bevis för att vi har gjort rätt hela vägen. Att domstolen har kommit fram till. Domstolen har inte gjort någon som helst materiell prövning i den slutliga instansen. Man har bara kommit fram till att det här är preskriberat. Så vi har inte fått svar av överinstansen huruvida Boliden agerat vårdslöst, huruvida det finns ett samband mellan höga arsenikvärden och avfallet och huruvida arsenikvärdena i sig är tillräckligt högt för att konstituera skada. Det är lite att påstå i och med att du som advokat är van att föra dig i domstol. Du menar, du har förlorat på svensk rätt i tingsrätt. Du har förlorat på chilensk rätt i hovrätt. Eller för att vara tvärtom. Du har ju i princip förlorat i högsta domstol. Du har i princip förlorat på alla sätt du kan förlora. Jag vet inte om du hörde vad jag sa, Claes. Ja. Jag sa att materiella prövningen i överrätten gjordes aldrig. Vi förlorade bara på grund av preskription.
Det var det som var min poäng. Ja. Och så var det. Ja. Och i tingsrätten förlorar du på alla andra sätt. Den tredje argumentationen i det här är ju att Boliden menar att man har så att säga fått en ärlig, objektiv och fullständig prövning av hur Boliden agerat och att människor därmed inte har bevisats vara skadade. Men kom ihåg, Claes, att det här som vi prövade i filmen, det är liksom svansen av alla människor som är skadade och drabbade av de här gifterna. Det här är 10 år efter att man gjorde sig av med högen, precis som William sa förut. När man får i sig arsenik så kissar man ut det efter 2 veckor. Så att det är en ögonblicksbild hur mycket arsenik man har i kroppen. Högen försvann 1998. De prover som vi använde oss av i målet, de togs 2010. 12 år efter att högen hade försvunnit. Och det tror jag var och en förstår, att arseniken som låg som ett täcke över det här området fram till att man skickade iväg den här högen, det hade naturligtvis minskat halten i marken och därmed i människors kroppar, har ju förstås minskat under 12 år. Så det vi använde oss av här var ju något helt annat än vad som hade varit fallet om vi hade fått pröva det här 1998. Och det glömmer man från Boliden. Jag har en fråga här från Staffan till Claes. Varför valde Boliden att skicka iväg avfallet då det ändå inte ansågs vara så farligt? Ja, då tror jag att man har missuppfattat lite grann. Faktiskt anledningen till att materialet låg deponerat på Rönnskär på ungefär samma sätt som det låg deponerat sedermera i Chile. Det var ingen större materiell skillnad i hanteringen så att säga. Det som var anledningen, det var ju att vi var ju fullt medvetna om att förr eller senare måste det här materialet hanteras. Vi hade utrett en rad olika typer av lösningar. Det är klart det finns billigare lösningar än att exportera materialet till Chile. En enkel lösning hade varit att gjuta in det i cement och deponera det. Vi tyckte då, och vi tycker faktiskt fortfarande, att det är bättre att ta hand om så mycket material som möjligt för att deponera så lite material som möjligt. Det vill säga det är bra om man kan utvinna värden ur materialet i så hög utsträckning som möjligt, så att materialet som deponeras långsiktigt är så litet som möjligt. Och då hade Arica, i det här fallet Promell, i det här fallet i Arica, en anläggning som gjorde just det. De skulle utvinna värdemetaller från det här materialet som de sedermera skulle sälja vidare till en annan industri för raffinering. Det var själva syftet. Det här var ju en arsenikfabrik som låg i Arica. De framställde arsenik och de framställde lite andra material som de sålde vidare. Och det gjorde de från att ta in material från olika kunder, plus att de tog in det från en egen gruva då. Får jag bara en fråga nu, där, Claes? Bara på det med kostnaderna och sådär. Ja. För ni har väl fortfarande kvar en del av det materialet, påstod ni under rättegången? Ja, det finns något mellanlager kvar där, vad jag minns. Och vad jag har förstått det som, så vad har ni tänkt göra med det materialet? Materialet i sig, jag kan ta 2 grejer. Det ena grejen är kostnaden med transporten, 10 miljoner kronor då, eller kostnaden som gick till Pramell. Huvudsakligen täcker den kostnaden, transportkostnader och övriga hanteringskostnader. Sen är det klart att den stora, eller förtjänsten av den här affären för Promells räkning, det skulle ju ske genom att upparbeta materialet och ta hand om de värdemetaller som fanns i materialet. Sen kan vi komma till kostnaden för deponeringen i övrigt. Det materialet, nej, alltså, ja. Men vad man ska göra med materialet idag? Ja, alltså, det materialet som är idag. Bara en liten kommentar på den grejen. För det är ju liksom, det dokumentet dök ju aldrig upp i rätten. Det kom upp väldigt många dokument från väldigt långt bak. Jo. Men just den här dealen mellan Boliden och Promell på den här affären där man ändå har sparat så mycket, den kom aldrig upp. Man sa det är ingen som har lyckats hitta den så att säga, någonstans. Det tror mig, folk har letat. Ja. Det är papper från tidigt 80-tal. Jag menar, folk har letat. Men det är lite märkligt att ni har väl letat, vi har väl letat, filmarna har letat. Något arkiv. Ja, det är klart, det hade vi också velat se. Men för jag menar, det material som man har kvar nu då, ja. Då fanns ju den här billiga lösningen att bara gjuta in det i betong. Ska man göra det nu?
Nej, utan nu vill du komma till den här underjordsförvaret. Då. Det är så att säga, vad kostar det förvaret? Ja, vi har byggt en lakningsanläggning kan man säga, som ska ta hand om olika typer av avfall som kommer från Rönnskär. Egentligen är det ju så, när man har en stor processanläggning, alla kunde ju se bilderna på Rönnskär, det är en stor processanläggning och i det egentligen så kommer ju då både gruvmaterial och återvinningsmaterial och så det som blir kvar, det som inte är önskvärt, det som egentligen finns i jordskorpan men som inte är önskvärt sen i produktsammanhang, det blir ju kvar på Rönnskär. Det fastnar där i liksom värdekedjan på något sätt. Och då är det Rönnskärs ansvar att ta ett långsiktigt ansvar för det materialet. Våtverkslamm var ett som förekom på den tiden. I dagsläget så kommer det andra typer av avfall ur processerna. Av den anledningen har vi byggt ett lakverk som ska laka ur mer värdemetall, precis egentligen med samma syfte som Promell hade. Det har vi byggt och det kostade ungefär, ja, ska vi säga 750 miljoner vill jag säga, uppskattningsvis. Det är inte driftsatt än utan det håller vi på att bygga fortfarande. Och sen till det kopplat, det som då kommer efter det steget, så har vi också konstruerat ett underjordsförvar som egentligen är världsunikt, som då ska ta hand om det process, eller det materialet som är kvar efter att vi har lakat ut de sista metallerna. Jag ska släppa in Johan. Ja, det var ett långt svar. Ursäkta. Alltså, processen, rätta mig om jag fel, Claes, men processen går ju till så att man får malm, man tillför malm till de här processerna och ur den processen så får man en restprodukt och den kör man om både en och två gånger. Ju fler gånger man kör om det här och försöker få ut ädelmetallerna ur materialet, desto mer komplext blir restprodukten. Och till sist så klarar man inte av att få ut mer tungmetaller och guld och vad det nu är man vill ha ut av det här. Så då måste man på något sätt förvara det som då Boliden kommer att göra här i djupt ner i marken här i Sverige. Det är det materialet som Boliden sen skeppar över till Chile. Där det sitter några gubbar i Pinochets Chile och säger att det här kan vi fixa med vår lilla anläggning. Vi kan till skillnad från Boliden laka ur guldet och annat. Och hur får Boliden reda på att de skulle kunna lyckas med det? Jo, de skickar dit Rolf som inte begriper någonting om den typen av processer. Och som kommer hem och säger, ja, här finns det några som är beredda att ta emot materialet. Och som har en utgångspunkt i att man ska ta ur ytterligare guld ur det. När Boliden vet om att det inte går. Så ser verkligheten ut. Och sen sitter det då experter i svensk domstol och säger att just den här anläggningen var ganska väl lämpad och de hade definitivt tekniken. Och det är ju idag. Och det här, när Rolf var där var tidigt 80-tal. Så det är klart att det finns olika syn på att hur den tekniska förmågan som syns på plats. De som kan frågeställningarna som experter på det här, de säger ju att den där anläggningen var väl lämpad. Om vi ska bara hoppa lite. Den tekniska förmågan i Bolidens Rönnskärsverk var top of the state of the art. I 80-talet? I mitten på 80-talet. Ja. När vi pratar om den här anläggningen i Arica så gick man omkring med grepar och skottkärror för att flytta materialet. Det är skillnaden. Jag tänker på det här med ansvarsfrågan och jag tror att vi har ett litet inspel. Tror Lars skulle säga någonting inspel. Glömmer vår vän i Norge. En liten kommentar fråga. Från Lars. Apropå det som Claes berättade om det här förvaret och lakverket och det där. För vi pratade ju mycket i samband med rättegången och så förklarade du att det fanns en del våtverksslam rester kvar. Är det så att det nu ska genom det lakverket då? Jag blev bara nyfiken på hur ni hanterar det eller ifall det kommer att hamna rätt i förvaring. Ja, du är exakt hur hanteringen av just det specifika materialet kan jag inte svara på utan det får jag återkomma till dig Larsson. Kanske finns en möjlighet här för det finns ju jättemycket, om det finns goda saker att plocka ut där, finns det jättemycket material på ett ställe i norra Chile som man skulle kunna kanske köpa tillbaka så. Nu börjar vi hamna på långsökta lösningar som kanske inte har någon bärkraft i verkligheten, men åter till frågan. Ja, vi har ett litet inspelat inslag ifrån en kollega här, Jonas Ebbesson, som inte kunde vara med här men som jag tror har något att säga oss.
Jag tycker att Rodrigo Pino Vargas formulerar det här väl i slutet på filmen när han reflekterar över vad som nu ska göras. Bolidens avfall ligger kvar i Arikas utkant där det orsakar skador på miljö och människors hälsa. Och Boliden har idag, 35 år efter att avfallet fraktades dit, alla möjligheter att visa en mer ansvarsfull och föredömlig sida än vad man har gjort hittills för att få bort avfallet därifrån. Helst skulle avfallet fraktas tillbaka till Sverige och till Rönnskärsverken där Boliden idag har en anläggning i drift där det skulle kunna deponeras. Utöver Boliden så har svenska staten ett ansvar. Även om staten inte gav något tillstånd till verksamheten är det väl dokumenterat att Naturvårdsverket kände till utförseln. Ändå ingrep inte Naturvårdsverket för att stoppa utförseln. Naturvårdsverket har inte heller vid något tillfälle begärt information eller ställt krav på Boliden att följa upp vad som hände med avfallet när det väl hade kommit till Chile. Rodrigo har sedan rättsprocessen avslutades i Chile försökt komma i kontakt med svenska ambassaden. Och jag har under det senaste dryga året varit i kontakt med Miljödepartementet och Utrikesdepartementet om frågan kring Sveriges ansvar att nu hitta en lösning för att få bort avfallet. Jag fick för drygt en månad sedan svar från statssekreteraren på Miljödepartementet och kabinettssekreteraren på Utrikesdepartementet där de skrev att det finns inget behov av att kontakta den chilenska ambassaden för att lösa avfallsproblemet. Och deras svar är lika trist som det är dåligt motiverat. För enligt kabinettssekreteraren och statssekreteraren så finns det inget behov eftersom Arica Wiktins krav mot Boliden ansågs vara preskriberad av en svensk domstol. Men de här frågorna har inte med varandra att göra. Vad vi pratar om nu, det är statens och förvisso också Bolidens ansvar att få bort avfallet för att förhindra skador i framtiden. Den tidigare utrikesministern Anna Lindh och tidigare miljöministern Andreas Carlgren fick frågor i riksdagen om avfallet. Och båda betonade att alla berörda parter har ett intresse av att hitta en konstruktiv lösning. Eftersom svenska staten inte har gjort det den borde enligt internationell rätt och OECDs beslut så är också staten en berörd part. Och det är min förhoppning att nu i samband med att filmen visas miljöminister Per Bolund och utrikesminister Ann Linde ska återkomma med ett betydligt mer ansvarsfullt och konstruktivt svar än det som deras statssekreterare och kabinettssekreterare lämnade. Tack för det. Det börjar faktiskt rinna, tiden börjar rinna ut nu. Jag har några dels en sms-fråga här ifrån Elise som frågar, finns det någon pågående process som kan bidra till upprättelse för eller ersättning till de drabbade i Arica efter det här? Är det någon som... Nej. Inte en juridisk process. Det är möjligt att det finns politiska processer eller andra processer, men inte juridisk. Det är väl kanske just det som Jonas pratar om här. Det han har varit ute och föreslagit om att svenska staten på något sätt skulle ta ett ansvar för det här och hjälpa till att återföra avfallet till Sverige för förvaring, säker förvaring här. Är det en av de saker ni kanske hoppas på att filmen ska bidra till eller hur tänker du ska hända nu när filmen är ute? Det är ju en spännande diskussion och spännande tanke för vad som är ju att där det ligger nu är ju en tillfällig deponi. Och det ligger under ett tunt lager sand, någon slags presenning. Och man vet liksom inte vad som kommer att hända med det här materialet framöver. Arica är en av världens torraste platser och så varit. Men det har börjat regna mer på senare tid. Det är många som vittnar om det. Och skulle det bli så på grund av klimatförändringar och sådär, då har man ju en jättedålig situation så som det ligger nu. Jag har en liten fråga till dig, Claes. I slutet av filmen så finns det en skylt där det står att ni tänker stämma advokaterna på 40 miljoner kronor eller mer. Ja. Tänker ni göra det? Ja, det är en liten kreativ skrivning av ett brev. Så det är ju så att vi har anmält advokaterna till advokatsamfundet för vi tycker att de har brutit mot ganska grundläggande regler
i rättegångsbalken i Sverige. Det som man gjorde egentligen, det var ju så att man företrädde ju inte de här 800 personerna, utan egentligen så företrädde man ett kommanditbolag som man själva hade skapat. Och sen när man förlorar det här tvistemålet så är det då kommanditbolaget som blir skyldig att betala rättegångskostnader. Och det kommanditbolaget som man själv har skapat är naturligtvis tomt, så det finns ingen som kan betala. Och då har man då, menar vi, kringgått rättegångsbalken, och då har vi anmält dem till advokatsamfundet. Och i den korrespondensen så står det att vi förbehåller oss rätten att i förlängningen, beroende på hur advokatsamfundet ser på frågeställningarna, ta skadestånds- eller rättegångskostnader anspråk vidare. Så ett komplicerat och juristiskt svar på en enkel fråga, det är inget beslut vi har fattat idag, utan det beslutet vi har fattat är att det här bör och ska anmälas till advokatsamfundet. Det är en ogynnsam utveckling i Sverige där man bildar från fina juristkontor i Stockholms innerstad, bildar skalbolag som man egentligen ringer upp bolag och hotar bestämningar på. Johan, du måste få kommentera det här. Ja, det är mycket att säga också. Alltså, du är van att prata, så det är lugnt. Ja, du är väl inte sämre du kanske. Vi fick en fråga ifrån de chilenska advokaterna om vi kunde bilda ett svenskt bolag. Orsaken till det hade inte direkt att göra med betalning av rättegångskostnader i slutändan, utan att man var tvungen att ställa säkerhet för rättegångskostnader för att överhuvudtaget få sin sak prövad i domstol. Vi funderade långt och mycket på den här frågan. Vi tittade på Europakonventionen om mänskliga rättigheter som föreskriver en mänsklig rättighet att få sin sak prövad i domstol. Vi tittade på FN-stadgar, vi tittade på advokatsamfundets egna etiska regler som säger att man måste se till att kunna få sin klients sak prövad i domstol. Och de här avvägningarna gjorde till sist att vi valde att skapa det här svenska bolaget och ta över alla de här 796 skadelidandes krav till det bolaget. Det gjorde vi. Utan det hade det inte funnits någon som helst möjlighet att driva den här processen. Och vi tycker att vi bor i ett land där man som tur är kan vara fattig och ändå driva process. Vi tycker att vi hade en rättmätig sak att få prövad i domstol. Och det här var enda möjligheten. Då kommer Boliden i efterhand skrämmas så att det inte ska finnas några andra advokater i framtiden som driver liknande case. Skickar oss ett brev där det står precis som Claes säger, vi förbehåller oss rätten att ställa krav på er personligen. Och det är ett fint juridiskt sätt att hota oss. Uppenbarligen för att göra oss på något sätt skrämda. Och kanske de som kommer efter oss skrämda så att vi inte driver den här typen av processer. Du glömde att nämna där att advokaterna skulle då ta 20% av skadeståndet om man hade varit framgångsrika. Du ska inte få svara på det här nu, utan nu kommer min sista fråga, och den är till dig, Lars. Nu har du gjort två filmer om det här och du står väldigt nära de du har skildrat. Kan du släppa det här nu, eller känner du att du måste fortsätta? Kommer vi se fler filmer? Nej, jag kommer absolut inte att släppa det här på något sätt. Jag tror att den rika frågan kommer att vara del av både mitt och Williams och andras liv. Så länge vi lever, ska jag tro. Men om det blir någon mer film eller så, det vet vi inte. Vi har ingenting planerat i alla fall. Det hade vi för sig inte när till bybanan heller. Så vi får väl se. Men ingenting planerat per dagsdag i alla fall. Vad säger du, William? Fler filmer? Ja, vem vi får se. Det som Lars säger, vi hade inte planerat den här filmen heller. Det är inget tema vi kommer att släppa på något sätt i alla fall. Och har fortfarande kontakt med människor i Arica, åtminstone varje vecka. Och problemen fortsätter ju där. De sjukdomar som människor har, de finns ju kvar. Och den rädsla som folk känner, den lever de med fortfarande. Så vi kommer aldrig släppa temat. Och med det tror jag att vi måste säga tack, för att jag tror vår tid är ute. Så att då vill jag tacka er. Tack. Och jag känner att vi hade kunnat suttit här väldigt länge, och det kanske kommer bli fler samtal om det här. Och filmen kommer ju att finnas att se både på bio och på andra ställen.
Ja, tack så mycket. Tack. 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 Oh.